Kolla här. De här var det jag träffade på hela. En. Två. Tre. Fyra. Jag är fortfarande på polare med hans syrra. Hon har ju flyttat till USA. Oj! Jag flög också. Va? Tog han dig med? Men du. Där kunde det fan med gått en albino. Så? Ja. Där är du. Där är du. Albino. Okej. Ja. Eller ja, den vände och kommer hitåt nu, men... Men då ta den du då, så tar jag en fyra då. Meter är den på. Sköp du nu, Mellan? Mm. Och här ser det ut att vara en vital hit. Ja. Jag fick guld eller fullt på alltihopa. Fulla poäng, allt fullt. Men den är ganska långt ifrån en diamond. Kan inte du komma hit och hjälpa mig? Absolut. Torch Red. Vad? Oh my god, vilket sagodjur. Ett rådjur med den vackraste piebaldfärgen du kan tänka dig. Skjut och spara. Jag fick inte fram någon bössa ens. Jag var där. Starta om spelet eller något sånt där. Det är inte något löjligt. Andreas, om det ska funka behöver man inte starta om spelet först. Det tror jag inte. Aha. Oh my fucking god. 2-8 mythical vargar kom för att attackera mig. De spåren är jag här. Jag såg den. Den kom förbi här.